Chilivippen på er sötnötar. Nu ska vi titta igenom en bok som heter Tenderful Enchantments av Klara Markova. En helt underbar bok måste jag säga. Helt fantastiskt fina bilder. Bra papper den här boken med. Och såna härliga fantasifulla bilder. Och mycket svampar. Jag älskar svampar. Och det är bild på båda sidorna. Ofta är det bara en sån här enkel bild. Ni kommer se sen. Men det är bild på båda sidorna. Tog jag två bilder där eller? Nej, det gjorde jag inte. Det är så tjockt papper. Visst är de helt underbara. Fantastiskt fina bilder. Jag gillar att de är liksom det är rena fina linjer och ändå är det mycket detaljer och det enda som är liksom förskuggat är de här små prickarna typ. Ja, jag tycker de är fantastiska på alla sätt och vis, både motiven och själva hur de är gjorda. Kolla vad söt. Det här är nog jag får nog säga att det här är den finaste boken jag någonsin har bläddrat i. På alla sätt. Men det är vad jag tycker. Ni behöver ju inte tycka om den bara för jag tycker om den. Jag tycker den är helt fantastisk. Oj. Vad tycker ni? Ni måste skriva i kommentar och säga vad ni tycker. Om ni tycker samma som jag. Nu är jag ju sån att jag... Åh gud, svampar! Jag skär ju ut alla bilder i mina böcker jämt. Jag ska se om jag kan flytta den lampan lite. Så. Så vissa av de här bilderna hade jag ju använt till... Typ sådana här bilder kan man ju använda till att skriva någonting. Man kan använda som gratulationskort eller vad som helst. Och eftersom det är dubbelsidigt så hade jag ju då, om jag målar den bilden och vill måla den också, vilket jag hade velat i det här fallet, så hade jag kopierat den ena. Så gör jag. Åh gud vad fin. Alltså jag hade inte... Nu är det så att den här har jag bara lånat. Det är en som jag ska dela ut till er i tävling. Så att det här är inte min bok. Så jag har inte den här boken. Men jag inser att jag måste bara ha den. Det svåraste hade bara varit att... Jag hade inte kunnat bestämma vilken bild jag skulle börja med. För jag tycker... Alltså jag gillar verkligen alla bilder i den här boken. Jag har nog aldrig bläddrat i en bok. Eller sådana här är jag inte jätteförtjust i. Men som sagt, jag hade använt dem som gratulationskort och sånt. Och klippt ut dem. Men ja, alltså det är nog ingen bok som jag har gillat alla bilderna i, förutom denna. Så söt. Oh. Tänk om jag kunde vara med i mina egna tävlingar. Då hade jag varit med i den här tävlingen och vunnit denna. Det hade varit bra. Åh, gud! Jag blir helt sjuk. Jag vill bara sätta mig och måla och jag kommer inte hinna måla idag för jag har massa paket att skicka ut. Men ikväll tror jag att jag hinner måla. Eller ikväll ska jag måla. Åh. Kanske är så ful att jag kopierar någon av de här bilderna innan jag skickar den till er. Frågan är vilken man ska välja. Fantastisk. Nu är det snart slut. Det är slut. Vad är det här? Cut out the door on the page with the little houses. Cut vertical through and upright. Jaha, coolt. Ja, ja. Nu var den slut. Tenderful Enchantments av Klara Markova. Chilivippen på er gullvippor.